Du ska vara som välkommen till Umeå. Välkommen ska du vara. Varför är du här? Ja, för att jag kanske blir Sveriges nya idol. Jag vill ju bli nästa idol. Kan du sjunga? Om jag kan sjunga? Jag tror att jag kan sjunga. Ingen vet det jag vet, en hemlighet. Men tror du idoljuryn gillar dansband? Ja, man vet aldrig. Stämmer fördomarna om att norrlänningar ger korta svar? Ja, jag tror det. Han är perfekt. Det känner man ju igen, Erika. Ja, kanske man gör. Ja, det gör man. Kanske. Ja, jag var med för 3 säsonger sedan. Ja, jag var med i audition på det här 2004. Och så var jag med i ett Fame Factory 2005. Nu är jag tillbaka och vill ha en ny chans. Jag är superladdad. I år ska jag ge allt. Lycka till då. Ja. Tack så mycket. Nej. Nej, fuck. Säg det igen, du måste säga det igen. Lycka till. Uppskattas. Ja.